Hej och välkomna! Idag ska jag baka surdegs-ciabatta. Otroligt enkelt och så smakrikt. Jag har fått väldigt, väldigt bra betyg. Nästan MVG faktiskt från grannarna som brukar få lite surdegs-ciabatta när jag bakar. För jag har ju hållit på och provat lite olika tekniker. Men den här tekniken som jag har så att säga utarbetat själv här, den funkar jättebra. Och nu har jag provat den några gånger verkligen. Så vad man gör det är att man blandar in en fördeg som är surdeg med lite mjöl och vatten. Och så låter man det vara ungefär antingen 12 timmar eller 24 timmar. Jag har låtit det vara 24 timmar eftersom det får mycket mer smak, den här surdegssmaken, som är otroligt gott. Men man kan också bara låta det vara 12 timmar, det får väldigt mycket smak ändå. Sen är det så att antingen så har du pizzasten eller så vänder du upp och ner på en plåt utan några kanter. Så du kan skjutsa in bröden sen på den här varma plåten. För då får brödet en skjuts uppåt liksom. Det är det som är väldigt, väldigt viktigt. Så man måste inte ha pizzasten utan det duger alldeles utmärkt med en vanlig ugnsplåt. Nu råkar jag ha pizzasten och då mjölar jag en bakplåtspapper på en bricka som jag sedan skjutsar in i ugnen. Så det är väldigt enkelt. Man måste inte ha alla sakerna, alla gadgets egentligen. Om det är så att du vill prova det här så skulle det vara jättekul att höra hur det har gått för dig när du har gjort den här receptet. Så, låt oss börja. Ja, som sagt, du blandar surdegsgrunden med mjöl och 26-gradigt vatten och låter det vara 12 eller 24 timmar. Vilket som. Sedan så tar du det underlaget, alltså den fördegen, och blandar det i allt med undantag av saltet. Och kör det på låg hastighet först och sen så ökar du farten vart efter. Kör det i 10 minuter och skrapa gärna sidorna en gång under den här processen. Det ska bli så här stretchigt faktiskt. Och efter 10 minuter så tillsätter du saltet och kör det 3 minuter. Och då kommer degen att bli perfekt, det lovar jag dig. Och det är också så här att du ökar farten vart efter. Så kör sakta och sen så ökar farten vart efter. Och bara i 3 minuter. För det räcker att lösa in saltet faktiskt. Olja in en separat skål och häll över det här stretchiga. Du ser hur jag kan stretcha det här degen i skålen. Och täcker det med plast. Och sätter det i ugnen med lampan på. Bara. Och så är du det här behållaren. Den ska vara till kokhett vatten som jag precis kokat. Häller i och stänger locket. Då blir det väldigt bra jäskåp. Och den ska vila i ungefär en timme där. Ta ut degen. Men under tiden, just det. Du kan förbereda brickorna med bakplåtspapper. Och ha dem redo. Så tar du ut degen. Mjöla underlaget du ska baka på riktigt rejält. Och det är aldrig tillräckligt. Och sedan ska du inte knåda eller någonting. Utan du ska bara mjöla lite lätt uppe på. Och så med en skarp degskrapa eller kniv. Så delar du den här degen i 10 eller 12 delar. Beroende på hur stora du vill ha dem. Mjöla gärna på bakplåtspappret. Och sen så med hjälp av degskrapan lyfter du försiktigt upp brödbitarna på de här brickorna. Mjöla lite uppe på gärna. Och täck dem sedan med kökshanddukar. Och låt dem vila en timme. Under tiden så värmer du ugnen till 250 grader. Och har du pizzasten så har du det från början inne där. Eller ugnsplåtens upp- och nervänt. Det ska också vara där. Från början. Och så skjutsar du in dem helt sonika så här med bakplåtspappret. Det är väldigt enkelt och så är det väldigt lätt att ta ut det också faktiskt. Och du gräddar de här i 20 minuter
beroende på hur stora dina brödbitar är. Men 20 minuter duger gott och väl. Och jag hoppas att du har gillat det här receptet. Och i så fall så ska du överväga att prenumerera. Som vi säger i Iran, Nooshi Jaan, eller smaklig.